Erika Johansson, storspelande målvakt i IBK Dalen. Debuten avklarade i Dalen-tröjan också. Stort grattis till segern. Tack så mycket. Vad säger du om din egen insats till att börja med? Seger 4-1. Ja, jag är väldigt nöjd med min insats. Jag har gjort en bra träningsvecka och det tycker jag det syns idag på matchspelet. Så jag är väldigt nöjd. Ja, vad säger du om matchen då? Seger 4-1. Otroligt härligt med seger, självklart. Vi var lite trögstartade kanske. Varberg gör det väldigt bra. Men vi växte in mer och mer i matchen och jag tycker att det är en bra seger. Den ska vi ha. Ja. Något du är extra nöjd med i ert spel, förutom de tre poängen? Försvarsspelet sitter riktigt bra idag. Vi låter inte dem få några lägen egentligen överhuvudtaget, utan vi sköter försvarsspelet grymt bra. Ja. Stort grattis till tre poäng. Tack så mycket.